Direkt från stans hinneställe. Här är hos Musse. Underhållning när den är som bäst. Ingen vill ju missa denna fest. Jag kom häng med så ska vi rocka loss. Alla vill ju vara med förstås. Det gör vi alltid, ni följer väl med. Kom in på ni se Musse och hans gäng. Kan du och jag ta det kan. Roliga börjar, nu ska vi ge allt. Häng nu med för här ska det bli kört. Ja, nu är det dags för ett sandstöd. Hämtar till vilken atmosfär. Vilket drag, alla är ju här. Ska vi dansa hela natten lång. Spela ut på golvet gång på gång. Nu gör vi en till, ni följer väl med. Kom in på din scen Musse och hans gäng. Och nu, musen som vi alla gillar, Musse Pig! Var hälsar du, pilgrimer? Jag hälsar er välkomna hit till hos Musse! Idag har vi filmer i överflöd och en hedersgäst, kalkonen! In med fågel! Tack och lov för kalkonen! Pocahontas, John Smith och färger i en vind ditåt. Och nu, en applåd för grabbarna i Plymouth Rock. Kul att se dig, kompis. Det gläder oss att du vill vara med oss på tacksägelsedagen. Nej, det är jag som ska tacka er som ger mig chansen att visa att jag är mer än en stor fet fågel som jagas en gång om året och kluckar. Åh, titta, det är kluck-kluck-fågeln. Låt sådär, kluck-kluck. Nej, tyvärr. Så går det inte. Jag ska sjunga. Men det skulle passa så bra. En gång, snälla. Såsen på eller bredvid? Åh, okej. En gång då. Jo, du är suverän! Kan jag få din autograf? Åh, bry dig inte om dem. Kom, ska visa dig omklädningsrummet. Omklädning? Vadå? Behöver du hjälp med att bli öst eller så? Ja, då är det bara att klucka. Visst, visst. Jätteroligt. Nam, nam, majs. Så har vi sköldpaddsoppa, sniglar, sirapskakor och långstek. Jag är fel, jag är fel. Vi sänger snabb mat. Var den snabb nog? Och nu en film med vår hedersgäst, kalkonen. Telefonen nu då? Luren trillar av hela tiden, så jag limmar fast det. Men vi måste svara. Det kan vara vår första kund. Kalkonfångarna, vi fångar kalkonen. Hädan, främlingar. Jag väntar en trio av kalkonfångare. Ni är kalkonfångarna. Få saker på denna jord betvivlar jag så starkt. Kalkonfångare bär ni ingen likhet med. Men det är sant. Vi fångar varenda kalkon på nolltid. Ja, sagt, massa. Gack då ut och bevisa er värdighet som snärjare och fjäderfä, så ska jag ompröva mina tvivel. Va? Han sa att vi ska fånga en kalkon åt dem. Och fort. Kom igen, vi går åt varsitt håll. Thank you.
Vi omringar honom. Ta honom! Nej, vänta på mig! Vad är det du gör? Ta det lugnt, jag har en idé! Det här gör jag inte! Du måste ställa upp, Kalle. Vi har redan försökt klä ut långben. Tror du kalkonen skulle jaga det där? Ja, gobble gobble. Och du är rätt lik en kalkon ändå. Va? Så här ska du göra. Tusen tack! Jag är en dugliga kalkonfångare trots allt. Stanna för all del och dela min enkla fest. Fest? Jag kan inte låta dig göra det. Visst var han jobbig och svårfångad, men du får inte äta upp honom. Äta upp honom? Nej, det blir skinka. Han är vår hedersgäst. Lyckliga slut, men inte det här. Tyvärr har vi inte kalkon. Stopp, du får inte jaga kalkonen. Han är vår hedersgäst. Kom med här. Barbar. Gott folk, på tacksägelsedagen ska man tänka på allt som man är tacksam för. Jag är så tacksam för de snälla mössen som ser så fina kläder. Jag är tacksam för skrattet, humorn och för den fröjd och glädje som fyller hela mitt hjärta. Gaston, kalkonen är vår gäst. Ja, jag vet. Ingen kan jaga som Gaston. Men får se om ingen kan gå tillbaka till sin plats som Gaston. Som sagt, jag är så tacksam. Så, kan jag få din autograf nu? Hej, hallå allihopa på. Jag är Musse, så lyssna noga. Jag vill tacka för allt som är viktigt. Jag vill tacka familjens väktare. Wow, de älskar er. Och Mulan som har gjort mig till en stor stjärna. Så jag säger, ta det kort, det kommer nu. Så vill jag tacka mina små vänner nu. Vi känner dem inte ens. Vad står på? Det, allihop. Älskar dig, jag vet. Det är ditt läte, det är så fint. Det kommer göra dig berömd. Nej, men jag Jag vet, du kom för att sjunga och nu är du redo. Jag förstår, vi ses på scenen strax. Och jag hatar verkligen att använda en sån här klyscha. Men nu kör vi igen. Hur är era magar? Min är proppfull. Helt okej för mig. Och om ni gillar Piff och Puff kommer ni bli tokiga i nästa film.
till ditt försvar. Jag kan köpa fler nötter i affären. Oj, en påse kvar. Oh boy, vilken rackans tur. De här är mina. Vadå, vi tog dem först. Kom igen. Parabam, pam, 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 pam. Parabam, pam, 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 pam. Oh!
styrka, Mimmi. Nu kommer de där som helst. Cool, tack snälla Musse, vad gulligt du är. Nötfyllning. Den är berömd. Jag har just lagt håret. Kan få glömt till mig. Jag tror att hon slutar nu. Hon är ju så saftiga. Dags för vår hedersgäst. Mina damer och herrar, här kommer kalkonen! Han, min tur nu. Törstiga. Kolla deras ögon. De vill smörja kråset. Ohoho, mitt dyrbara krås. Ah, lägg av. Det är tacksägelsedagen, men bekymra dig inte. Vi har bra och pålitlig personal här. Inga problem. Stora problem. Ja, om jag inte får kalkonen så tar jag något annat. Till exempel, jag tar dem. Samling vid teglhuset om 2 minuter. Smaskens. Väl uppfostrade, eller hur? Inte bekymra mig, va? Ja, tranbärsgelé. Hur ska vi få ut dig härifrån? Åh, jag råkar ha en idé. Oh boy, jag älskar att vara här hos oss. När ska de visa vår film? De har redan visat den, dummer. Hade du huvudet i ett nötskal, eller? Jag fattar inte ett ord av vad de säger. Jag fattar inte ett ord av vad du säger. Det här var allt för idag. Vi ses snart igen, hoppas jag. Kluck, kluck, kluck. Ta kalkonen! Ett upp honom! Ta honom! Okej, Mikael. Pass härifrån. Självklart, Musse. Tacksägelsedessären bestod av huvudlösa ryttarens pumpapajer med en otroligt förföljande smak. Du undkommer den inte. Vår dessert gör det garanterat sömnig, men inte ihålig. Huvudlösa ryttarens pumpapajer. Så goda att du tappar huvudet. Leder kanske till att du tappar vikten.